den här mållinjen så kommer någonting att äta och dricka och en medaljakt hänger runt halsen. Och de här med tiderna så har ni säkert koll på er klocka. Annars så hittar ni era tider på hemsidan sen vad det lider. Och är det någon som känner sig lite hängig så är det bara att dricka. Och ni som står runt omkring, ni är de bästa kompisarna att ha lite koll på runt omkring. Och publiken, nu har ni stått lite tysta ett tag tycker jag. Får vi höra nu sån här rungande applåd! Boy, you got it bad, but I got something good. I want to make you good in every way, yeah. You'll never feel alone. It's interesting. takker jer alle sammen mange gange, fordi I prøver at tage den her situation med et smil. Det var ikke, hvad vi havde håbet på, og det var selvfølgelig heller ikke, hvad I havde håbet på, når I kom her til målstregen. Vi gør alt, hvad vi kan for at få flow i feltet, sådan så I kan komme under målportalen.